Då ska ni vara hjärtligt välkomna här i studion. Ljudtekniker idag är Johan. Hallå Johan. Hej hej. Och Micke Johansson heter jag. Vi är igång med den tredje sändningen. Och ni som har varit med oss har upplevt en sändning från Stockholm. Där vi fick lyssna på Conny Andersson. När han pratade om taktisk spårning och helikopterrånet förra veckan. Då var det Evert Taubes liv som Leif Hultin presenterade. Jag tänkte ju göra så här. Vi börjar med en fråga som vi har satt ihop här. Och så vi ser lite hur mycket folk kan egentligen. Och den frågan lyder så här. Vilket nuvarande land besökte inte vikingarna? Och då väljer ni antingen Ryssland, Turkiet, Kanada eller Indien. Får vi se vad folk får. Vad tror du? Jag hade nog kanske. Ja, nu ser vi det börjar komma in lite olika här. Men om jag ger er några sekunder till här så ska vi avrunda och sen får ni veta svaret på slutet av sändningen. Då ska vi se, då är det dags att byta kamera och jag önskar våran föreläsare Peter Olausson välkommen. Varsågod Peter, ordet är ditt. Ja, tack så väldigt mycket. Och tack alla ni som nu ser och lyssnar på detta. Vi befinner oss på Värmlands Vikingacenter i Nysäter. Och jag är inte ensam som ni ser utan jag har två goda vänner till mitt sällskap. Här har vi hästen Glad som jag ska kunna berätta lite grann om senare. En kär vän under många år. Och här har vi också en lika kär vän, Korp-Erik, tidigare hövding, byålderman, byahövding för föreningen Vikingaleden. Vi ska tillsammans försöka att säga någonting om vad vikingatiden var och framförallt hur den kunde ha märkts i Värmland där vi befinner oss. Allra först så ska vi kika på en bild och det är för vårt vikingaskepp av idag. Nämligen skeppet Glad. Ja, då ser ni en skapelse som vi kommer att berätta mer om senare. Men just skeppen är signifikativa för vikingatiden och vikingarna. Utan skepp, ingen vikingatid. Som sagt, vi återkommer till skeppet Glad som under sedan 1998 och framåt då har seglat och rots på de värmländska vattnen och många andra. Man kan då undra, och många undrar, fanns det vikingar i Värmland? Värmland, detta skogslandskap norr om Vänern, inlandet i Sverige. Fanns det verkligen vikingar här? Och när man får den frågan, och det får vi ofta, ja, då kan man också undra vad frågeställaren är ute efter. Det vill säga, vad menar man med vikingar? För här finns det väldigt mycket av olika uppfattningar om vad vikingar har varit. Själva begreppet som sådant, det använde förstås inte folk som bodde i Norden på vikingatiden. Det vill säga 800-talet, 1100-talet. De talade inte om att de var vikingar. Utan det gjorde man om andra. Så att i de isländska sagorna så kan det nämnas som den och den vikingen. Men då är det en speciell person som har vissa egenskaper. Man vet egentligen inte till fullo vad begreppet står för. Det används i Västeuropa. När man möter människor som kommer via skeppen till dåvarande Frankrike, England, Irland. Ja, de kan kallas för vikingar i de skrifter som vi har ifrån tiden. Men lika mycket som folk for västerut så for de österut. Och där kallas de inte för vikingar utan de kallas bland annat för varjager. Och de kallas för ruser. Det finns många andra beteckningar. Väringar är ett begrepp som då också står för samma grupp, fast i en annan del av världen, och som jag ska återkomma till.
Och man kan tala om Dabgall och Fingall när det gäller sjöfolk som kommer till Irland. Och då är det de mörkhåriga och de ljushåriga främlingarna. Och det har man kopplat till att ja, det kan vara danska respektive norrmän möjligen som man avser. Så det här med har de funnits i Värmland, menar vi att det rör sig om nordbor under vikingatid, så är det självklart. Här har bott människor i Värmland under vikingatiden och långt, långt dessförinnan. I flera tusen år dessförinnan. Så ja, det fanns vikingar i Värmland. Men vikingar i meningen sjörövare som drog över Nordsjön och plundrade England och så vidare. Ja, de hade knappast sina baser just här. Men vi har väldigt mycket utav lämningar från den här tiden. Och det är sånt där som jag tänkte berätta om. Men nu ska vi kika på en karta. Och det är en karta då över vikingarnas värld. Hur såg den ut? Och för det första så ser ni ju att ja, det är ju ingen karta som är gjord under vikingatid. Det finns nämligen inte några sådana kartor som skapades. Den äldsta kartan som överhuvudtaget berör Skandinavien, den är arabisk och den är från 1100-talet. Och där ser man den skandinaviska halvön som en liten tarm i utkanten av världen. Det här är ju en rekonstruktion, men den tar alltså upp områden dit vikingarna kom, där de är dokumenterade. Den kanske inte täcker allt, men ni ser att det ändå går ifrån den västliga delen, den nordamerikanska kustlinjen, Grönland, Island, kolonisationsområden för folk från Norden just under de här århundradena. Island sades vara fullbebyggt 930. Då hade man haft en inflyttning där som hade varit ungefär 100 år. Och bebyggelsen på Grönland, ja, den levde under ungefär 500 års tid. Och sen försvann den mystiskt under 1400-talet. Går man längre österut så ser man att det finns områden som befinner sig i Centralasien som är omnämnda. Ja, det är faktiskt också dit där man har dokumentation av att vikingar kom. Då är i form av namnet ruser, att de är representerade där. De seglade på Svarta havet, de seglade på Kaspiska havet, de befann sig i Medelhavet och naturligtvis Nordsjön och Atlanten. Så den här världen var stor och det intressanta med den är ju att ganska plötsligt i slutet av 700-talet så börjar människor ifrån Norden alltså att etablera sig, att synas runt om i den här allt större världen. Tack vare sina skepp. Men vi ska kika på en annan karta nu. Och det är en karta över från 1070. Eller som visar Norden omkring 1070. Och den där kartan. Ja, det är också en rekonstruktion. Den visar hur världen kunde se ut. Ifrån ett nordtyskt perspektiv. När de ska beskriva områdena som nu är Skandinavien. Det är en präst, eller en biskop. Han heter Adam utav Bremen. Och han skrev alltså en skildring utav sitt stift, kan vi säga, som då skulle omfatta hela Norden. Och utifrån de områden som han nämner och de avstånd som han tar upp så är den här kartan gjord. Och ni kan se att den inte riktigt överensstämmer med nutida kartbild. Här finns ganska mycket ortnamn omnämnda i Danmark, södra Sverige. Men kommer vi längre norrut så blir det allt tunnare med sånt. Birka och Sigtuna är omnämnt i Sverige exempelvis. Och längre norrut så bor hälsingarna och så skridfinnarna. Och skridfinnarna är ett dåtida namn på samerna. Och det här är första gången också som värmlänningarna omnämns. Och de sägs bo norr om den stora sjön Vänern. I ett område med flera älvar som då är fiskrika. Och de bor mitt
emellan Sverige och Norge. De tillhör alltså inte vare sig det ena eller andra, utan mitt emellan. Det är skildringen i Adam utav Bremen. Det finns en hel del lämningar i Värmland som är kvar. Och låt oss titta på en film, eller till och med två. En film om Högsäter och en film om Nysäter. Och så ska vi säga någonting mer om det sen. Vikingatidens människor såg ungefär samma landskap som vi gör idag. Åtminstone på vissa utvalda delar. Och nu är vi en utav kungshögarna vid Byälven. Högsätershögen kallas den, men den kallas också för Ättehögen eller Ekekullen. Här finns inga ekar idag, men någon gång i världen så kan vi räkna med att det här har varit en ekklädd plats också. De här högarna, de är icke utgrävda. Inte någon utav de här som finns i Värmland. Men man tittar på typen och så ser man att sånt här finns i Uppland och finns i Västergötland och några av dem är utgrävda. Och då kommer man ner på 400-500-tal i allmänhet. Kungshögar och storhögar kallas de, och det här är brändgravar. Det vill säga man har haft ett stort bål för den döde med alla hans eller hennes tillhörigheter. Och när bålet har svalnat, då har man alltså lagt över jord och sten ovanpå och skapat högen. Så här finns olika skikt i den hög vi ser. Det är konstruktionen. Det betyder att om man skulle gräva i en hög som den här så hittar man brandrester och kanske enstaka föremål som är bevarade i sin helhet. Inte mycket mer. Det finns undantag. Det är så kallade kammargravar inne i de här stora högarna. Men sådana hör till Mälardalen framförallt, och förmodligen har vi inte någon i Värmland. Det speciella med Högsätershögen är kanske det att om den nu är konstruerad under säg 500-talet så är den det på grunden utav ett äldre hus. En stor salsbyggnad som arkeologerna tror har varit i tre olika skepp. Kanske upp till 60 meter lång, 10-11 meter bred. Och åtminstone bredden kan man se än idag, för vi befinner oss här på en terrass och den terrassen är gjord på en sandås, men den är alltså gjord av människor i kanterna för att vara grunden för huset. När huset brann i mitten av 300-talet så har man alltså lagt högen i kanten utav resten av huset ovanpå detta. Och därefter så har platsen inte varit bebyggd så vitt man vet. Någon gång sedan den tiden och fram till idag. Trots att vi har en stadigvarande by som heter Högsäter strax invid. De här stora hövdingar eller kungagravarna, de är placerade i terrängen så att de ska synas ordentligt. Och det gäller Högsätershögen och det gäller egentligen alla de värmländska stora gravhögarna. I det här fallet så finns de bevarade längs med Byälven. 4 eller 5 stycken. Den största av dem är i centrala Säffle. Och sen har vi Nysäter, Högsäter, Stömne och kanske också Sölje. Och varför den här placeringen? Jo, vi befinner oss vid det dåtida E18. Det är här folk färdades med älven i sina båtar. Och här var fina samlingsplatser för människor. Man såg högarna, man visste att det är hövdingen den och den som tillhör folkstammen den här som bor här. Så det är en revirmarkering att högen befinner sig just på den här platsen. Nu är vi i Nysäter, och Nysäter är en av de här klassiska platserna i Värmland när det gäller vikingatid. Ja, egentligen kan vi säga att det vi ser bakom oss, den stora kungshögen här, ja, den är äldre än vikingatiden. Inte heller den här är utgrävd någon gång, men på typen så säger man att ja, det är förmodligen 400-500-tal
som den här representerar. Det särskilt intressanta med Nysäter är att när vi har den första beskrivningen utav fornlämningar i Värmland överhuvudtaget, och det är i 1600-talets senare del, då säger länsmannen som då vet någonting om västra Värmland, han säger att ja, det finns ett ställe i Västvärmland där vi har de flesta fornlämningarna, det är Nysäter, eller som det heter på den tiden, Nusäter. Där finns det 10 stycken stora högar ifrån forntiden. Och då har vi alltså en som är riktigt stor. Vi vet att 2 stycken till blev bortgrävda under 1700-talet och 1800-talet, strax bredvid där. Men vart de övriga skulle befinna sig är okänt. Mindre högar är utgrävda i närheten, en 900-tals grav nere vid Nysätersbron. Och den är då en krigargrav, och föremålen därifrån finns på Historiska museet. Och vi har några andra mindre högar också i närheten. Det här har alltså varit en plats av stor betydelse, uppenbarligen. Men vi vet inte så mycket om varför egentligen. Den är anknuten till en person i sägnerna, och det är kungen Olav Trätälja. Förste kung av Värmland enligt gamla sagor. Han skulle då ha blivit begravd just här. Men detsamma sägs i Säffle och detsamma sägs i Högsäter, så att det är möjligtvis arkeologerna som skulle kunna säga någonting om det finns någon sanning bakom det här. Och verkligheten kan mycket väl vara det att han aldrig lämnade sitt ursprung i Uppsala. Vi har alldeles strax bredvid högen så har vi marknadsbodarna, och de är då ifrån betydligt senare tid, 1700-tal. Men stora sevärdheter, och de används årligen vid den stora marknaden i Nysäter i slutet av augusti. 23 stycken till antalet, och det betyder att de är till antalet också så flest i hela landet som är bevarat som en äldre marknadsplats. Jag ska vända mig till en person som inte alls hackar, om det inte är med svärd och yxa, nämligen Korp-Erik här. Och det finns många frågor man kan ställa till Korp-Erik, och han har svar på det mesta. Nu ställer jag en fråga om detta. Vad är det? Det här är en nit som har smitts här på vår egen smedja, som ingår i uppsättningen av glad. Den här är ju inte för bordläggningen, som man förstår på längden av den. Förstår, tjocka bord hade inte glad. Borden är ungefär en tum tjocka. Och det här skulle alltså kunna gå igenom ganska långt. De nitar som sitter i bordläggningen, de är ungefär så långa. Mm. Det här är till för att fästa ihop bottenstock med bordläggningen. Det är lite knepiga med vikingaskeppsbygget. Det var faktiskt att om man tittar på moderna skepp, så börjar man bygga spantsektionerna först. Och sen så basar man virket, och så spänner man det och pressar det så att det passar in mot skelettet, så att säga. På vikingaskeppet här som vi byggde enligt danska ritningar, så skulle det vara precis tvärtom. Vi lade bordläggningen först, och sedan passades bottenstockar och spant in till befintlig bordläggning. Och ingenting var basat, utan de flesta av virket som användes till bordläggningen, det var ju fura i huvudsak, det var efter växta träd som klövs med järnkilar och träkilar, och fick då spricka så som träet hade växt. Och på det viset så fick vi redan färdigböjda bord som vi pusslade in på rätt ställen. Så att hela skrovet är byggt i princip på växt virke. Mm. Det tog sin tid, kanske till och med mer än ett år. Det tog 3 år att bygga skeppet, men eftersom vi byggde på styrelsens beslut att tiden hade ingen betydelse, utan huvudsaken var att vi byggde så nära vikingatida byggsätt som fanns rimliga möjligheter att göra. Vi lärde oss enormt mycket under de 3 åren. Mm. Vad tycker du om resultatet då? Hur blev vikingaskeppet? Jag älskar skeppet.
Jag fick en förfrågan när skeppet sjösattes av den reporter som var närvarande då. Vad jag tyckte om skeppet när det första gången mötte vatten. Och jag sa det att det är underbart att se att skeppet håller de krav som ställdes på ett skepp som var beställt av en hövding. Redan på vikingatiden. Jaha, sa han, vad var det? Jo, sa jag, det fick inte läcka mer än vad en träl kunde ösa. Och jag svarade honom då att det här, han frågade om vi hade uppnått resultatet och jag sa det att det tycker jag vi har gjort, så jag, för det lilla som det skeppet läcker, det klarar lätt och väl en AU-anställd att ösa. Mm. Och det var väl, ja. Ja, och nu har skeppet fungerat för rodd och segling här från 1998 och fram till idag. Och ska också ut på nya äventyr den här kommande sommaren. Men jag tänkte fråga dig, du har också föremål runt omkring det här, nämligen vapen. Ja, men om du vill säga någonting om detta. Ofta följde en viking på sina färder och sånt. Och det var ju, vapnen var ju hans käraste ägodelar. För hans liv berodde ju ofta på att han hade bra vapen. Och frånsett från pilbågen som var, hade varit ett vapen redan 8000 före vikingatid. Så var det ju svärdet som yxan som vikingen var mest känd för. Och om man då tittar på ett svärd så är det här en, det är inte ett äkta utan det är en kopia av ett vikingatida gravfynd. Och som är nusmitt, men det är gjort alltså i, helt i enlighet med vikingatida tillverkning. Mm. Vad är vikten ungefär? Ungefär strax under kilot. På ett sånt där. Det här är alltså ett kortsvärd. Man ser också att det inte är spetsat. Det är inte menat så mycket att användas i stickfighting. Utan det är mera för att hugga med. Mm. Och det är ganska lätt. Det är ganska väl balanserat. Så att det känns väldigt lätt och skönt att arbeta med. Så man förstår att de var snabba svärdskämpar. Vet du vem som har gjort det här? Det har jag gjort själv. Ja. Det, jag är ju också, frånsett att jag är byhövding, så är jag också lite smed när det behövs. Snickare när det behövs. Mm. Och lite av varje. Ja. Du har också en yxa liggande här. Du kanske kan säga någonting om det? Ja, det är en nordisk kastyxa. Som man skiljer då ifrån Tomahawkens mer raka yxa så är den här lite elakare faktiskt. Enligt den berättelse som jag har fått höra. Det är också ett av mina alster, men den är gjord på beskrivningen av hur en vikingatida kastyxa kunde vara och hur den skulle fungera. Och det är en tomahawk som träffar ju i regel så. I alla fall har man sett så på filmer från dem. Den är vikingar träffar i regel så och är betydligt elakare och ställer till betydligt större skada och så är den lite tyngre i sin kraft. Mm. I och för sig var det kanske inte vanligt att vikingarna kastade bort sina vapen, men kastyxor hade de tydligen i alla fall. Mm. Mm. Det finns mycket att prata om, men att ha en avslutande fråga just nu. Nämligen, vad har du i ditt dryckeszon då? Ja, egentligen skulle jag av historiska skäl ha mjöd. Och det är väl vad jag själv också skulle önska. Men eftersom jag av modern lagstiftning hänvisas till att dricka vatten så får jag nöja mig med det. Mm. Tack för ni har. Ja, det är olika öden här i den moderna världen att man inte ens får dricka mjöd när man vill. Tack så mycket Korp-Erik för just nu och vi återkommer. Innan jag fortsätter vill jag också säga det att ni har ju möjlighet, ni som tittar och lyssnar på det här, att ställa frågor. Vi har en liten frågestundsmöjlighet i slutet utav den här sändningen. Jag sa förut det här med att Värmland faktiskt har sina minnen utav vikingatiden. Och en del utav det såg ni på filmerna. De stora högarna som alltså är till och med äldre än vikingatiden men därigenom var fullt synliga för människor från 800-talet till 1100-talet. Och de betydde mycket. De var ofta tingsplatser, mötesplatser och det är långt framåt i tiden också. Kultplatser. Det finns det också berättelser om. Men det finns ju annat.
Och vi har fornlämningar i form av lösfynd. Jag tänkte vi skulle titta på en bild ifrån Öckna. Det här är ett exempel på fåtaliga guldfynd som är alltså gjorda i Värmland. Samtliga de här, som är tror jag, tre till antalet guldskatter, de är då förda till Historiska museet och ni kan titta på dem i verkligheten i det så kallade guldrummet under Historiska museet eller i valvet där nere. Det här är återfunnet strax i närheten utav Nysäter, på en plats som heter Öckna. Och det är ganska klassiskt själva fyndtillfället. En pojke går ut och fiskar och så får han någonting obekant, ovanligt på kroken. Nämligen ett halvt kilo guld. Det händer inte så ofta, men det hände här 1925. Och pojken fick, tror jag, 15 kronor i hittelön för detta. Guldet egentligen är sånt där som inte är karaktäristiskt för vikingatiden, utan det är silvret. Det är den ädelmetall man framförallt använder sig av. Men guld var självklart ytterligare intressant. Just det här fyndet, det säger man att det är en forntida guldsmeds råmaterial som ni ser. Det är alltså ringar som ska användas för att smida finare fingerringar och annat som man hade till prydnad. Och guldet, var kommer det ifrån? Jo, det kommer söderifrån. Det här är förmodligen nedsmält metall från romarriket som har resulterat i det nordiska guldet och det som hamnat i Värmland. Det finns mycket annat. Vi har en del husgrunder som man har grävt ut. Och ni såg och hörde lite grann om detta på filmen ifrån Högsäter. Värmland har fyra stycken runstenar som finns kvar idag. Och låt oss titta på dem, rättare sagt två av dem. Om vi börjar med den runsten som är ifrån Gärdsberg. Hur ser den ut? Nämligen så här. Gärdsberg ligger utanför Kristinehamn. Och det här är en ganska speciell sten. Den återfanns på 1860-talet. Alltså att man grävde i jorden och hittade faktiskt en runsten som låg där. Och reste den då på plats. Det speciella med den här stenen, det är det att den är runristad med den äldre futarken. Alltså de runor som man använde ifrån romartid kan vi säga och fram till 700-talet. Och det är en ganska fantasieggande liten inskription på den. Ljuv heter jag, Ravn heter jag. Jag Eril ristade runorna. Och framförallt det här Eril har man funderat mycket över. Vad var en Eril? Det namnet återfinns på andra ställen runt om i Norden på tidiga runstenar och ristningar. Och man har kopplat det både till en beteckning som Jarl. Och Jarl var alltså en hög tjänsteman, den näst högste jämte kungen. Det kan vara en koppling. Men Eril kan också vara en runmästare. Och det kan vara en medlem utav en från antiken känd nordisk stam, nämligen herulerna. Man vet naturligtvis inte, utan man kan spekulera. Och det är rätt fantastiskt att vi just i Värmland har en sådan sten som har väckt mycket uppmärksamhet. Vi har ytterligare en som har upptäckts på senare tid i Gunnarskog. Den är också ristad med äldre runraden. Och sen är det två stycken till. En på Hammarö och en i Väse. Och vi har en bild på den i Väse. Den ser ut så här. Och
Det intressanta med den, det är att det nämns att det är en man som heter Björn i Vi, som då är, ja, som är omnämnd på stenen. Och Vi är ofta en beteckning för en forntida kultplats. Och detta Vi, det finns fortfarande också representerat i ortnamnen just i Väse. Det heter V numera. Så det är ett av de allra tidigaste och kanske det allra tidigaste belägget för ett värmländskt ortnamn som vi har, som är representerat på just den här stenen. Den står vid sidan av den gamla landsvägen i Väse. Vi har också Värmland omnämnt i sagorna. Och de sagor som det då är frågan om, ja, det är alltså de isländska sagorna. Det är där som man tecknade ner berättelsen om det gamla Norden och började göra det på 1100-talet. Och fortsatte sedan, vi kan säga, i, ja, 200-talet framåt. Det är inte mycket som man nämner om Värmland, men det är ganska fantasiägande historier. Vi har berättelsen om Olof Trätälje förstås, som åtminstone många värmlänningar känner till. Den son till Uppsala kungen som fick fly tillsammans med sin familj från Uppsala i efterföljd utav att fadern störtades. Ingjall Illråde hette han, och ni förstår ju på bara namnet vad det var för typ. Olav kom då till vildmarkerna, säger sagan, norr om Vänern, och bosatte sig vid den stora älven med sitt folk och skapade ett nytt kungarike som då skulle heta Värmland. Själva grunden till historien, där kan vi säga på väsentliga punkter säga är osann. Värmland som begrepp är äldre än när Olof Trätälje möjligen skulle ha levat. Och det är inte alls säkert att Olof Trätälje ens hade med Värmland att göra. Men varför man har skrivit om honom och gjort det på Island, det är egentligen därför att man skulle beskriva kopplingen mellan det gamla Sveariket som var, ja, som hade en dignitet bland många, och det nya kungariket som var i Norge. Och islänningarna var ju sin tur ättlingar till många norrmän. Så Olof Trätälje och hans familj är faktiskt förbindelselänken i historien mellan den gamla så kallade ynglingaätten och den ett kungaätt i Norge som kallas Harald Hårfagers ätt. Så den är intressant i sig. Vi har beskrivningen i Adam utav Bremens berättelse som jag nämnde nyss, skriven ungefär 1070. Och där man alltså nämner om värmlänningarna, och man nämner också om att de blev kristnade för ungefär 10 år sedan. Och att det var den dåvarande biskopen i Skara som stod för den bedriften. Forskarna säger att ja, har det där skett så har det förmodligen varit i den samlade tingsplatsen som fanns, nämligen Tingvalla. Lika med Karlstad, att man hade samlats där till ting och sen hade antagit kristendomen. Så gjorde man på andra håll, att det alltså fick vara ett ja eller nej till en fråga, precis som i nutida riksdag och kommunfullmäktige och sånt där. Och här var det frågan om kristendomen. Ska vi ha kristendomen eller ska vi ha asatron? Ja, liksom upp med en hand ungefär. Ja, nu kör vi kristendomen här. Så, grovt uttryckt, bör det ha gått till i Värmland. Så gick det till på Gotland, så gick det till på Island och på andra ställen. Längre framåt i tiden så finns det sagor från 1100-talet som berättar om händelser och dramatiska sådana i Värmland. Vi har kungavalet vid Hammarsgård 1177, då en tronpretendent till den norska tronen väljs till kung av sina trogna. Det är den man som kommer att bli kung Sverre och som har en egen saga. Han dog år 1202, och det här är en av de här historierna som är väl dokumenterade för att han dikterade sagan uppenbarligen för de som skrev ner den.
innan jag lämnar det här med sagorna, så bara några ord också om en isländsk saga där huvudpersonen gör sitt svåraste uppdrag när han tar sig till Värmland och kommer tillbaks levande. Det är kämpen Egil Skallagrimsson som skickas ut på ett sånt här Mission Impossible utav dåvarande norske kungen och hämtar hem skatten ifrån värmlänningarna. Det har aldrig lyckats förut. Men Egil är ju liksom hjälten i sin egen saga. Så att efter mycket om och men och efter intressanta händelser där han till exempel blir den första läkaren i Värmland och sådär, så kommer han och de överlevande männen tillbaks till Norge, lämnar skatten till norska kungen som kanske hellre hade velat ha den här besvärliga Egil i älvslagen. Men nu fick han skatten istället. Det är några av de här berättelserna som då handlar om Värmland. Sen har vi också berättelser i form av ortnamn. Runt om i den nutida Värmland så kan vi alltså resa i vikingatiden. Vi kan resa i än äldre tider genom att vi besöker platser med namn som har fått sina namn just där och då. Ullerud, som har fått sitt namn efter guden Ull, en av bronsåldersgudarna, en solgud förmodligen. Tingvalla, som jag nämnde, som alltså är gamla namnet på Karlstad. Och ett namn som är intressant, det finns så vitt jag vet tre ställen i världen där just det namnet är kvar. Och det är i Karlstad, och det är på Island, Tingvellir, och sen är det Tingvål, som ligger på en av de brittiska öarna, som också hade med vikingatiden att göra. En tingsplats. Och vi har många andra såna här, ett urgammalt namn som Grums exempelvis, som är före vikingatiden. Väsölme är också såna här gamla namn. Vi ska kika på en film till. Vi hoppas att det inte hackar för mycket. Och det är en film ifrån Gillberga. En av de stora förändringarna, kanske den största under vikingatiden när det gäller samhällets organisation, ja, då var det införandet av en ny religion, kristendomens ankomst. Och den kom att förändra alltså hela samhället, inte bara att man fick kyrkor, utan man fick ett prästerskap. Man fick biskopar, man fick också ett stöd för kungamakten. Där har man lärt sig under vikingatiden hur kristna samhällen fungerar, både i västerled och i österled. Och ofta var det så att när man då var iväg på vikingatåg och så kanske man vistades en vintersäsong eller kanske ett år eller någonting sånt där i England eller Frankrike, ja, då var det väldigt bra att också kunna följa kristna seder. Man kunde bli primsignad, kallades det. Och det innebar att man fick ett kristet namn. Man fick vara bland kristna och följa de sederna. Och då fick man fördelar i handel och socialt. När man väl kom hem, ja, då fanns det inget som helst krav på att man skulle fortsätta vara kristen. Men med tiden, under vikingatiden, så började det där att vända, så att många de fullföljde sin kristendom på hemmaplan. Och det är de som tar initiativ till kyrkobyggen och etablerar en ny rättsordning då i sin hembygd. När man gör det, när man ska ha en kyrka som ska byggas, vart ska man bygga den? Jo, naturligtvis på det stället där folk är vana vid att komma. På gamla kultplatser, hedniska sådana, och där folk har blivit begravda. Och det sammanfaller. Nu befinner vi oss på Gillberga, vid Gillberga kyrka. Och det är ett sånt där gott exempel på detta. Här finns ett järnålderstida gravfält med ungefär 50 bevarade gravar. Men det troliga antalet från början har varit det tredubbla. De flesta gravar som är från järnåldern, ja, de är försvunna och de ligger, i den mån de överhuvudtaget är kvar, så ligger de under den nutida kristna kyrkogården.
Här byggde man också kyrkan mitt på gravfältet. Och kyrkan i det här fallet, den är från 1100-talet. Den har en kyrkklocka som är gjuten ungefär 1200, en av landets äldsta. Och den kyrkan fick sitt slutliga nuvarande utseende först på 1800-talet med ett kyrktorn också. Men en klassisk plats, så här har det varit på många ställen i Sverige. Ja, nu har vi sett en liten film också om detta med arvet efter vikingatiden. Alltså påtagligt, en stor förändring av samhället skedde i Norden omkring år 1000. Och där, det här att man bytte religion stegvis, ja, det är ju en våldsam förändring. Men också det här med att vi överhuvudtaget har begrepp, geografiska begrepp som Norge, Danmark och Sverige, att det härstammar ifrån den här tiden. Det är då som hövdingadömen blir kungadömen och de lyckas behålla någon typ av samma struktur. Ja, det har med vikingatiden att göra och impulserna som människor fick när de besökte andra länder, inte minst England och Frankrike, och såg på hur riken skulle kunna skapas och styras. Det och mycket annat är konkreta minnen från den här tiden. Vi har ortnamn, vi har många personnamn, förnamn som härstammar från den här epoken. Och vikingatiden lever. Den lever särskilt mycket här i Värmland och här i Nysätersbygden. Eller hur, Korp Erik? Absolut. Kan du ge några exempel? Vad är det som sker här den kommande sommaren när det gäller våran vikingatid? Ja, vi ska ju försöka fortsätta att bygga ut det vi har börjat på. Och vi försöker ju att samla vikingaintresserade, både ungdomar och äldre, som ni ser, till och med jag får vara med. Och för att känna på lite grann, leva lite som vikingar kanske, utom det att vi rånar inte någon och vi plundrar inte längre. Jagar flickor, det vet jag inte, men det får gå för de yngre i så fall. Men vi kommer då att försöka att vara här så mycket vi kan på fritid. Kunna visa vår by för turister och för andra intresserade som kommer. Berätta vad vi håller på med. Mm. Under tiden som vi går till ingen nötta, så att säga, så håller vi på med bågskytte, yxkastning. Vi bygger lite granna, dricker lite mjöd, grillar lite gris eller har lite trevligt i största allmänhet. Mm. Och försöker att bygga vidare på det vi har. Ja. För här finns det ju, utöver Värmlands vikingacenter där vi befinner oss nu med utställningar och annat, så har vi då en liten by som heter Gladhem, och vi har sommartid vårt skepp som ligger ute. Ja. Ja. Man ska ju också veta då att det är ju ingen by som är byggd på ett sådant sätt för att den är för vinterboende. Alltså de stugor och sånt vi har byggt här är ju inte av den karaktären som vikingarna levde i året runt. Utan det är av en typ som kallas för det betingsstuga. Mm. En plats där en hövding exempelvis, som bodde 3 dagsresor ifrån tingsplatsen, lät bygga åt sig för att möta sina vänner och sina ovänner inför tinget. Och kunna bo där och slippa bo i tält. Mm. Därför är stugorna mycket enkelt byggda. Ja. Intressant byggteknik. Och kan vi väl säga avslutningsvis, vi har, utöver det här så har vi ett ting. Och där kan man bli dömd, och man kan bli dömd hårt eller milt, men det är Korp Erik som då är lagman som avgör detta. Det beror mycket på vilket humör jag är på det. Ja, så är det. Man kan bli kastad i sjön, eller man kan bli kastad med ägg, eller ja, något annat som tingsfolket bestämmer. Det är ju nämligen så när vi har vårt ting här, att de åskådare som är här, de som kommer hit för att titta på oss, måste delta i tinget. Eller måste, de ska delta i tinget. De är, tillhör alltså tingsfolket. De ska vara med och ta beslut i de frågor som kommer upp på tinget. Mm. Och i med detta så avslutar vi den här delen. Men som sagt, vi hoppas att ni har några frågor till oss. Så varsågoda. Då har jag öppnat upp för en liten chattruta, och där är det ju, som ni minns från
inte förra sändningen, men ni som var med den första sändningen, så är det ju helt enkelt bara att skriva in frågorna. Så ska jag läsa upp dem för Peter. Och så får vi se. Årgäng frågar om vi har öppet i om det är öppet här på Vikingacentret och Gladhem. Mm. Ja, här är det alltså, det finns folk som jobbar hela året. Man kan ta kontakt om man vill komma som en grupp och få en visning på centret i, och se utställningarna och också få en visning nere i byn. Det kan man göra när som helst. Men om man vill komma som privatperson eller enstaka, då kan vi säga från 2 juni, då har vi dagligt öppet utom måndagar. Och under maj månad så är det dessutom öppet under helger från 16 maj och framåt. Bra, det dyker inte upp så här jättemånga frågor. Antingen betyder det att ni har gjort ett underbart bra arbete och informerat tillräckligt. Eller så kan folk allting om vikingarna, vilket jag näppe tror. Jag ser om jag kan få in lite fler frågor här. Jag försöker att trigga dem. Det kom in en här, namnet Korp. Korp Erik. Var kommer namnet Korp ifrån så att säga? Frågar S. Det är många som har försökt att förklara att det en del säger att det beror på att jag plockar till mig allt jag kommer åt på vägen. Det är lite fel, det gör jag inte om det inte gäller om kvinnor förstås, för då blir det lite annorlunda. Men andra så vet jag inte riktigt själv var namnet från första början kommer ifrån. Det har bara kommit. Så är det ibland med det andra som ger dig namnet så att säga. Ja. Mm. Då ska vi se. Vi får en fråga från Karlstad här till Peter. Vad betyder namnet Grums? Namnet Grums är ett sånt här, alltså ett urgammalt namn. Det befinner sig en bra bit innan vikingatid. Man kan naturligtvis inte datera det mer exakt. Men den senaste, eller rätt sagt två stycken teorier kring det. Den ena är att det har att göra med Grumsfjorden. Att den skulle hetat Grum, som då skulle betyda den vilda. Det är den äldre tolkningen. En yngre tolkning är att det ursprungligen hetat Groas hem. Och sen alltså har slipats ner till Grums. Och då skulle Groa vara namnet på det lilla vattendrag som löper ut i fjorden. Och som skulle heta Groa. Och att detta är bygden kring älven Groa. Och Groa betyder alltså det som gror och växer. Som blir större. Så två teorier. Ingen kan säga med säkerhet vilken som är riktig. Sen Årgäng undrar om man får chans att smaka på mjöd när man är här. Och det kan jag svara på att det är svaret ja. Det kan man få dricka. Om man har tur. Om man har tur. Ja. Ekshärad undrar, fanns det vikingar runt Klarälven? I alla fall så kan man säga att det är belagt ganska tidigt i sagorna. Klarälven genomrestes av Ola den Helige enligt Snorre Sturlasons framställning. Och då befinner vi oss på 1020-talet. Och det här är en bakgrund till att det också blev betraktat som en pilgrimsled. Och man hade kyrkor som byggdes senare som var helgade till just Olav den Helige. Olav den Helige är ju Norges skyddspatron och dog 1030. Och efter sin död så blev den typiska vikingakung och krigarkung alltså förklarad som ett kristet helgon. Årgäng undrar, en vikingafest, jag vet inte vem av er som svarar, men en vikingafest, vad måltiden, vad bestod den av? Det kan Korp Erik berätta. Ja, jag skulle gärna vilja säga att det är ungefär samma som en fest idag om man tar frånsett importerade varor utan höll sig till det inhemska. Men
Sen beror det ju väldigt mycket på om vikingafesten var så att säga hövdingakaraktär, allmän hövding bjöd i fest, eller om en vanlig bonde gjorde det. För om en vanlig bonde gjorde det så var det lantbruksprodukter i huvudsak. Även grillad gris eller något sånt där kunde komma i fråga också då givetvis. Lite kyckling, lite höns, lite sådana saker. Och gällde det från en hövdingstatus så kunde det vara betydligt mycket mera. Ända upp till en grillad oxe. Och det klarar inte vi här för närvarande, men ett grillat får är inte helt omöjligt. Eller grillad gris var väldigt vanligt. Höns hade man ju också ganska gott om. Så att, det, och sen plus fisk då givetvis, som också var en stor artikel. Så att det, skillnaden är inte så hemskt stor om man håller sig till inhemska varor. Vi ska veta det att under vikingatiden så var det faktiskt bättre klimat här än vad det är idag. Så att någon brist på födoämnen för de som hade möjligheter att jaga och fiska och odla, det var, fanns nog inte annat än det var oår så att säga. Det var lite, jag skjuter in en egen fråga här. Det var bättre klimat. Betyder det att det var varmare här på den tiden och att det var mindre tjäle i marken och att man kunde ha en längre period på sig när man odlar? Ja, det stämmer. Mm. Mm. Men det var ju inte bara här, det var ju på det hela norra halvklotet. Ja. För att vi vet ju av sagorna, eller tror att veta av sagorna, att det växte vindruvor i norra Newfoundland. Mm. Och ja. Det gör det inte idag. Och så att, ja. Mm. Nej, och dessutom, det är just den här tiden som ett område som Grönland befolkas, 900-talets slut. Och man har kopplat det här med att Grönland sedan avfolkas till att klimatet blir kallare efter 1300-talets mitt ungefär. Att det blir alltså svårare att klara sig i sådana karga områden. Då ska vi se, det kom in en fråga till här om kryddor. Vet man någonting om kryddor? Ja, men de reste ju över hela världen mer eller mindre och borde väl ha haft med sig lite kryddor hem. Men det kanske inte är någonting man har hittat någonstans. Bevis på, så att säga. Kryddor var knappast någon handelsvara i alla fall. Men det som du säger är, vikingarna rörde sig över hela den kända världen och en bra bit in på den okända också på den tiden. Och givetvis skaffade de med sig hem så mycket de kunde av sådana saker. Men då var det ju mest för att använda i sitt eget hushåll. Och jag skulle kunna tänka mig till och med kaffe kunde användas vid något tillfälle i en vikingatida stuga. Någon har hämtat hem från Turkiet eller något ställe som har varit där nere och kommit hem. Men då var det ju bara för att imponera på sina närmaste. Så någon handelsvara var det ju inte. Och kryddor var de väl mest hänvisade till de örtkryddor som vi har. Sen kom ju munkarna hit på slutet på 1000-talet, början på 1100-talet och hade med sig odlingar ifrån klostren som spred sig ut sen också då, så att kryddor hade de givetvis tillgång till, fast kanske inte så mycket. Mm. Och man kan tillägga det att den här kryddhandeln, den blir först betydande efter upptäcktsfärden och då är vi inne på 1500-talet. Inga fler frågor har dykt upp, men jag tycker det var ändå bra frågor. Mm, så det var roligt. Jag har lagt upp den här lilla undersökningen vi gjorde. Vilket nuvarande land besökte inte vikingarna? Och då har vi, ska vi se, jag ska klicka till där så ni ser procenterna. Det är alltså, och jag kan till och med avsluta den så där. 25% röstade Kanada och 75% röstade Indien. Och då kan vi säga att en av de två är rätt. Ja. Och när det gäller Kanada så kanske du kan ta bara en kort berättelse om vad det gäller Kanada. Ja, dit kom alltså vikingarna i högsta grad. Och det rör sig om, som Korp-Erik nämnde här, Newfoundland där man har alltså hittat lämningar efter en medeltida eller en vikingatida gård. 7-8 husgrunder finns representerade där. Sen vet vi då ifrån sagorna att man har besökt
åtskilliga andra ställen i det nuvarande Kanada. Men Newfoundlands nordspets, det här karga området, ja, där är det dokumenterat. Dit kom de definitivt, och de kom omkring år 1000. Det betyder att historieböckerna får vi skriva om. Columbus var inte den som upptäckte. Nej. Han var definitivt inte först. Nej. Karl-Erik, du ville ha ordet. Nej, jag bara tänkte rikta en liten uppmaning till den som kallades för frågäng där. Att, och även till de andra givetvis som har varit intresserade. Kom gärna hit och hälsa på oss, så ska jag försöka hålla lite mjöd så ni kan få smaka på det också. Jag kommer att vara här ganska mycket fram igenom den. Under veckorna, mer än helger kanske. Men... Ja, då hör ni det. Det är gratis mjöd här med andra ord. Inom rimliga gränser, det gäller smak. Ja. Årgäng hälsa, det gör vi gärna, skriver de där. Ja, de är välkomna. Bra, okej. Okay. Jag tror, Peter, om inte du har något mer att säga nu så... Nej, inte mer än en tack. Tack ni som har lyssnat och kikat. Och jag tänkte som vanligt, gör vi alltid så här att vi kör en liten applåd, för vi har ju ingen publik framför oss. Så jag har en applåd in i datorn. Mm. Och den kan du få höra nu. Ska vi se Johan fixa lite där. Så startar jag den. Då närmar vi oss slutet på den här sändningen. Jag har en video till som jag vill visa, och det är en produktion som ett filmteam var här och gjorde en spelfilm, och som tack för hjälpen så satte de ihop en liten video på en minut, och jag hoppas att den här fungerar. Vi har ju lärt oss mer om video idag, och till nästa vecka så ska vi se om inte det blir bättre. Men jag gör ett försök på den här videon, och den är som sagt en minut. Och nästa vecka så är det sista testsändningen, och då ser ni här på skärmen. Det är två författare som heter Ståle och Tove. De berättar om hur en deckare blir till. Och för alla som läser böcker och är intresserade i lite kriminalromaner och så vidare, så är det otroligt spännande att få lära sig lite grann hur det fungerar med research och planering, och hur de hämtar inspiration och så vidare. Så det är nästa veckas sändning, och det är samma tid, 14.00. Nu avrundar vi härifrån Värmlands Nysäter med en video. Och jag hoppas den fungerar som sagt. Och med det så tackar vi för oss. Och på återseende. I tiden för några tusen år sedan försvann vikingarna in i historiens dimmor. Eller? På en plats i de värmländska skogarna finns några kämpar kvar. Här lever män och kvinnor efter de gamla sederna. Och dragskeppet seglar igen. För nordmännens vrede bevar oss. Svensk historia på vikingaleden i Värmlands Nysäter.